I vår tvätthall har vi en Sunny GTI. Och Fredrik, du som kanske kan lite mer om den här bilen, vad är det för bil egentligen? Jag kan ingenting, men det är en Nissan Sunny GTI, men med en Nissan 200 maskin i. Det är en liten retro classic det här. Och som ni ser så, jag tror inte den har blivit tvättad på väldigt länge. Alltså det har ju för sig de flesta bilar vi tvättar har ju inte blivit tvättad på väldigt länge. Sant. Och den här är inget undantag. Och vi har en del challenges vi kommer behöva facea med den här bilen. Bland annat de här fälgarna. Mycket ingrott. Vi har de här lackade plastpanelerna som vi får se hur vi ska tackla för att få dem schyssta igen. Det är diverse olika grejer. Lite så här, det har börjat växa lite organiska grejer här och var. Den har ju stått länge. Men det är ju därför den är här. Exakt, så målet med alla de här tvättvideorna är ju att vi ska försöka minta upp den här pärlan så gott vi kan. Så jag tycker att vi sätter igång. Det gör vi. Kolla här. Ingrott som fan, så vi börjar applicera relief. Och när man har fälgar som ser ut på det här sättet, när det är så här pass ingrott, då kan man behöva ta hjälp av en pensel för att verkligen rugga upp och få det rent. Men jag tänker att vi applicerar ett lager relief först, låter verka, spolar av ett lager till och sen kör vi pensel och borste, bara så att vi får bort det värsta innan vi börjar pensla på. Nu är inte de här fälgarna några skönheter, alltså de är ju schyssta, men de har ju ett par år på nacken. Så även om vi skulle gå på med penseln nu direkt skulle det nog inte göra någon större skillnad, men det är bara någonting bra att ha i åtanke när man rengör fälgar på det här sättet. Den här produkten heter Extract, det är en alkalisk avfettning och i vanliga fall är det primärt används den ju till att lägga över hela bilen för att lösa all organisk smuts. Och då spär man ju ut den mellan 5-15%, men den är också väldigt bra som däckrengöring i koncentrat som den kommer. Så man applicerar lite på däcksidorna så här, kolla här nu, jävlar, det blir brunt, alltså det blir brunt direkt. Den börjar lösa upp allt skit i däcken, så har du en sån här däckborste. Du kan också använda typ en gammal diskborste om du har det hemma. Då låter man det dra några sekunder och sen är det bara att börja skrubba. Här har vi flaskan med extrakten och nu ska vi ju lägga på alkalisk avfettning på bilen. Så det är samma produkt som vi använder för däcksidorna. Men nu istället för att köra en koncentrat så spär vi ut den. Och att tillägga så tog den här flarran var ju redan lite använd när jag tog den. Men vi kommer köra ungefär 20% produkt i formlänsbehållaren. Så nu fyller vi på resten vatten. När det är sån här plast där det är liksom mycket porer, då kan det vara bra att typ köra en pensel för att verkligen rengöra hela vingen. Du, det här tanklocket satt alltså inte fast. Så har vi tankat. Finns risk att vi har tankat upp med lite extract. Då gör man som i Finland får man inte beställa 12-er för klubben. Så då får man beställa 2 6-er. Då gör man bara så här. Så, en 6a och en 6a. Den är lite gammal och smutsig så det blir lite extra. Men det här är någonting att spara på. Jo, vi sparar det. Det är fan en tvätt. Och så lite... Ja, vi skummar upp det här nu. Jävlar vad matt den är på huven. Men vet du vad det där är? Nej. Jag kan berätta för dig vad det där är. Ett träd.
Och så har det trillat ner såna här, du vet, de här bruna. Ja, de här lite håriga korvarna. Ja, de har legat här på, har de gjort. Bränt in har de gjort. Vilket har lett till de här märkena har gjort. Man ska inte låta saker ligga för länge på lacken. Det innefattar insekter, det innefattar fågelspillning, det innefattar flygblås, det innefattar det mesta. Då får man såna här problem. Det här måste man polera bort. Men varför har man kört liksom laserskärare som vindrutetorkare? Va? Ja. Det där är repor som inte ens liksom... Nej, men det här är ju bänkpappret. Här är ju... Vi har en korsa. Här är ju vridet, ja. vridet och så kommer hästarna här. Så här är brytpunkten. Det ser ut som att den skenladdar. Fan, den laddar ju ända bort till ämnet. Ja, jo precis. Skalan går ju bara hit upp egentligen. Nej, nu lägger vi ner det här. Vi polerar upp skiten och coatar den. Nu har bilen fått droppa av och torkat, så nu är det dags att sätta igång med poleringen. Och därför har vi ringt in artilleriet. Tobbe. Ja men precis, ni vet ju att vi har massa nya polerpads. Och det här skulle vi ha haft redan från dag 1 när vi kom med Restore polermedel. Men Restore är helt amazing tillsammans med mikrofiberull då, eller hur man kallar det. Alltså en mikrofiber woolpad. Vi säger att den är 6 av 10 avverkning. Den är både finish och lite heavy cut också. Blir grymt fint resultat. Nu har jag bara kört ett steg här på huven tillsammans med den här Restore polermedel som ni vet kan kutta från 1000 grit hela vägen upp till 4000. Grym kombination och jag tror att det är det vi kommer köra på den här bilen. Vi har ju även ulltrisser, hårda skumtrisser och sånt också om man vill jobba ännu mer och jaga liksom ännu djupare repor och sånt där. Planen med den här bilen, vi ska fräscha till den så det ser nice ut, lägga coatingen och så. Så att vi kör, mikrofiberpads och Restore polermedel så är det bara att pumpa igång. Först måste man ju liksom typ prima padden lite. Alltså första gången ni kör så brukar jag ta lite extra. Det är ju så här, det är ingen jävla vetenskap det här, men bara mer så att padden har lite medel i sig. Det är ju svårt att få det överallt. Men liksom gnugga in det i själva den här och sen så någon dutt till. Och sen är det bara att köra igång. Och ni vet ju att Restoren, det är ju hela finessen med det är ju att aluminiumoxidet i det, när man börjar bearbeta, liksom ut med det på ytan. Alltså aluminiumoxidet är ju det som gör att den liksom kuttar ytan. Och sen så kör man på ettan och bara lägger ut det fint. Sen kör man på låga varv och det är ju för att aluminiumoxidet, när man kör på låga varv så klumpar det ihop sig och blir liksom större bitar av det här som gör att den avverkar hårdare på ytan. Det är ganska tvärt emot hur många andra polermedel fungerar. Så kör den på typ 2an, 3an, ni får väl såklart köra på 4an också om ni vill. Beroende på maskin och allt sånt där. Men typ runt 3an. Kör ett par passes. Sen så kan man liksom byta pad till en fine vanlig skumtrissa. Och gasa på 5an, 6an kanske, 4, 5an, 6an. Och då blir det ju att aluminiumoxidet liksom sprider sig och blir finare bitar, vilket gör att du får en finare finish. Och så kör man till nästan ytan är ren. I det här fallet när vi gjorde testpanelen innan, då körde jag ett steg med samma pad. Så börja på låga varv, se att den börjar avverka ordentligt, sen höja upp varvet och avslutar utan att byta pad. Så det får man laborera lite med själv från bil till bil vad som funkar bäst, men det är skitenkelt det här. Då kanske ni undrar också varför står jag med en Rupes-maskin och inte vår egen. Alla våra egna är slutsålda och beroende på när ni tittar på videon så är det en ny variant på väg som har blivit lite försenad. Så att vi kommer att köra lite kombination, både Rupes, kanske om vi hittar någon av våra gamla, vi ska upp och leta lite. Helt slutsålda, men annars, fan ni kan ju ta vilken polermaskin som helst. Också bra tips när ni fyller på sen, då behöver man inte hålla på grisa som fan. Sen ser ni ju hur mycket, det här är ju troligtvis en bil utan klarlack, många äldre japanska bilar har ju ingen klarlack. Så då blir det ju att den färgar av sig lite. Så det är viktigt att blåsa rent eller skrapa ur padsen hela tiden. Och sen så sagt när man fyller på till nästa panel räcker med typ 3-4 ärtor bara. Innan vi går på med Magnify coating på lacken ska vi få bort eventuella polerrester och annat skit med hjälp av vår Prime Panel Wipe.
Så vi duschar ut några dusch i en mikrofiberbruk och sen är det bara att vi torkar av alla paneler. Och när vi har torkat av dem och de har fått lufta av en stund, då ska vi börja coata. Nu har vi lagt coating här och buffat av och jag går efter och buffar en andra gång för att få bort alla liksom små rester typ. Kliver man tillbaka några steg och kollar så ser den ju fan asfräsch ut nu alltså. Avslutningsvis ska vi också applicera lite glasförsegling på rutorna och det gör vi med vår Magnify Glass Coating. Den tar vi ut ur förpackningen som en liten servett, viker upp ungefär 2 gånger och sen är det bara att vi applicerar. Första delen av rutan brukar jag göra ganska fort bara för att den släpper mycket medel. Så fortsätter vi så här. Applicerar vi lite snabbt. Så, och det här kommer vi komma tillbaka och stryka ut lite noggrannare i och med att det som sagt släpper en lite mer medel i början. Ding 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 ding. Hoppar över till andra sidan. Så. Och nu så avslutar vi på rutan igen och så gör vi noggrant korsmönster, få ut medlet överallt. Så, nu ställer vi en timer på 10 minuter. A few moments later. Nu har det gått 10 minuter sen vi la coatingen så nu buffar vi av dem bara. Later. Då har vi tvättat hela bilen och hela bilen är tvättad. Och vi började då med att tvätta bilen och sen så tvättade vi klart den. Så nu är bilen nytvättad. Vi har lagt extract, relieve och sen kört shampoo. Sen har vi polerat hela jäkla... Är vi seriösa nu? Eller? Det är ju inte berättat att vi lagt relieve på den. Vi har ju sett att vi lagt relieve. Ja, precis. Det är sant. Vi har gjort allt det som ni har sett. Och sen har vi också... Eller ja, ni har ju sett allt. Så att Ja. vi är klara. Hej då. Ja, hej då. Men den var i alla fall väldigt fin. Ja, precis. Men vi är ju klara och alla är nöjda och glada. Förutom ägaren, för han har inte sett den än. Men jag menar att om ni har en bil hemma som tidigare som är lite solblek, som ser lite tråkig ut, så går det att göra mycket själv hemma och få den att se mycket fräschare ut. Tack för att ni tittat. Hoppas ni tyckte att den här videon var rolig och så syns vi i nästa video. Hej!